Det man har läst och hört liksom, så känns det som att det kommer dra igång. Frågan är bara när och hur och var. Liksom, lite vad man kommer att spela och när det kommer dra igång. Och hur upplägget kommer att vara innan alla matcherna börjar. Så där, så det man hör och känns ganska så säkert på att det kommer dra igång snart. Liksom. Och hur känns det då? Spela igen? Nej, det är klart att det blir kul att spela. Men sen om det är rätt eller fel eller vad det är. Liksom, det är en väldigt lustig situation och allting runt omkring är väldigt oklart. Så, men i slutändan så vill man ändå spela hockey. Och sen, om man spelar hockey under hela sommaren så blir det, det blir någonting man kommer att prata om i framtiden också. Vad får ni för typ av information från klubbarna just nu då om läget? Nej, vi har väl en gruppchatt där man får höra liksom alla som är med och i förhandlingarna i NLPA och facket och sådär. Så får man höra all info som de får och så man vet det. Och sen får man på mail från spelarfacket om vad de har pratat om, vad som kanske kommer ske och hur läget ser ut. Liksom. Men sen är det väl ganska mestadels i tidningar och sociala medier som man får höra det mesta. Liksom. De skickar väl inte ut någon info om de inte är helt hundra på att det kommer bli så. Så det, vi får lite info, men vi får inte överdrivet mycket info heller. Vet du någonting om just hur processen kommer att vara för att ta sig in i landet och USA igen? Nej, det vet jag faktiskt inte hur det kommer funka. Så jag har ställt in mig på att om vi åker över så kommer det bli karantän i 2 veckor innan man kan få leva så normalt som man får under restriktionerna. Men det jag har ställt in mig på, sen när det blir annorlunda så får man ta det därefter. Men just nu är tanken att man kommer vara i karantän i 2 veckor när man åker över. Rent hockeymässigt då, hur ser du på det som hände fram till att det här slog till? För egen del så kändes det väldigt bra i slutet på säsongen och sådär. Det var ganska tråkigt att det blev som det blev. Jag kände som att man var inne i ganska bra rytm och fick spela mycket. Och kändes bra i laget och kändes som vi hade en bra chans liksom att ta slutspel. Och sen i slutspel vet man aldrig vad som kommer hända. Så just för oss tyckte att det var ganska tråkigt. Jag kände som att vi hade någonting bra på gång. Och det är nu på slutet på säsongen som man vill spela och det är då det roliga börjar. Liksom. Så det är tråkigt, men den allmänna säkerheten och liksom, hur alla mår och vad som händer i världen så var det kanske bra också. Vad tror du kommer hända på ett personligt plan om vi tittar på framtiden med kontraktsläget och utgående här efter säsong? Ja, jag är i samma sits som varit de senaste 3 åren liksom, med utgående kontrakt. Och, det känns ändå som de var positivt inställda till mig och vad jag gjorde i år. Och trivs väldigt bra i stan och i organisationen och i laget och allting. Så jag stannar gärna kvar i Vancouver. Liksom, men sen är det upp till dem om de vill skriva och erbjuda vad jag tycker att jag förtjänar kanske. Och, annars får man väl ta det efter där och se vad den öppna marknaden har liksom, och se vad andra lag som erbjuder. Men som sagt så trivdes jag väldigt bra i Vancouver som stad och organisation och i laget och allting, så helst vill jag stanna kvar där, men sen får man se lite, det är en förhandlingsfråga också, men man får se lite, ta lite för vad det är, och nu vet man inte vad läget med lönetaget, om det kommer ändras eller om de kommer ligga kvar där, och de har en del andra spelare som de måste få in där också, så det, jag tar lite för vad det är, men jag är inte helt ovän eller inte och kunna gå någon annanstans också. Hur spenderar du tiden just nu då i övrigt och vad har du gjort sen du kom hem? Jag har renoverat mitt hus nere i Halmstad och lagt ner mycket tid och arbete där liksom och få i ordning där och komma i ordning när man kommer hem. Sen har jag spelat lite golf, umgås med familj och vänner. Har försökt att ta tag i golfbiten lite mer i år, men är väl ingen mästare på golfbanan direkt än. Men det blev mycket umgås med familj och vänner och göra så mycket man kan i dagens samhälle liksom.